namn är Anders Bergström och jag driver företaget Abata. Abata är ett företag som består av 3 delar. Och jag tänkte presentera delen säkerhet. Huvudbiten i BNS säkerhet är vår utbildning i att hantera hot och våld i arbetslivet. Den här utbildningen heter Jag är trygg och handlar om att du som individ ska kunna känna dig tryggare på din arbetsplats. Upplägget på den här utbildningen är som så att vi har tittat på det som i en tidsaxel. Och den första delen är förebygga. Förebygga handlar om det du kan göra innan du möter den aggressiva människan. Man börjar alltid här att titta på riskinventeringar. Att göra ordentliga riskinventeringar, titta på tillbudsanmälningar och sådana saker för att få ett bra underlag för att titta lite på här. Vad är det som händer hos oss? Vad kan vi göra för att förhindra det? Tittar man vidare sen på det så tittar vi också på vilka faktorer är det som gör att du kan känna dig trygg på arbetet. Och vi vill gärna ha med 5 olika faktorer hela. För det första är det alla arbetskamrater som är en jätteviktig del i det hela. Att det finns arbetskamrater runt omkring som kan ställa upp, jobba på samma mål och sådana saker. Rutiner. Det är jätteviktigt att det finns bra rutiner som faktiskt är uppdaterade på arbetet och alla följer dem. Det är de 2 grunderna där hela. Vi tittar på den fysiska miljön, hur ser det ut och runt omkring, vad har vi för hjälp, vad bör vi titta över, ändra och så vidare. Allt ifrån riskinventering självklart. Vi diskuterar och pratar larm om det är så att det finns där. Vi tittar också arbetsledningens del i det hela som är en viktig bit och avslutningsvis också du själv. Du som individ, hur kan du påverka din situation genom ditt bemötande, ditt sätt att vara och sådana saker. Vi diskuterar också lite begrepp som respekt, trygghet, positivitet och sådana saker. Nästa bit är undvika. Det är ju själva konflikthanteringen när vi har en individ som står framför oss och är aggressiv. Idag finns det ingen optimal teori hur det ska ske som fungerar i alla lägen, utan man får titta på den här specifika situationen med de förutsättningar vi har just nu. Det man går in och tittar och pratar lite här är ju kommunikation som är en stor del. Titta på kroppsspråk, röst och sånt, hur påverkar det vår kommunikation överhuvudtaget. Vi tittar också på vilken kommunikationsstatus den aggressiva har. Alltså var står den, på vilket sätt kan den kommunicera, har den några påverkar funktionsstörningar, funktionsnedsättningar och sådana saker. Tittar också på hur aggressiv den är, alltså hur påverkar vår kommunikation i förhållande till aggressivitet. Sen finns det ju självklart ett antal tips här, hur kan man göra i olika lägen och det gäller att hitta vilka tips fungerar just för det här tillfället. Nummer 3 på den här biten i tidsaxeln är avvärja. Avvärja är det fysiska, alltså när förebygga, undvika inte har fungerat utan faktiskt det kommer till ett fysiskt angrepp. Och det kan ju vara att de slår oss, river oss, tar grepp på oss, drar oss i håret, kastar grejer eller vad det nu kan vara. Och här tittar vi på det defensiva självförsvaret, alltså ta sig loss, ta sig därifrån eller skydda någon annan med dennes nödvärnsrätt. Vi tittar lite på att enkla principer för att ta sig loss. Vi tittar på avstånd, förhållningssätt, lite hur ska jag stå och sådana saker. Det handlar inte om att vara aggressiv utan det handlar bara om att skydda sig själv, ta sig loss, ta sig därifrån. Den sista biten på det här, det är omhändertagande. Alltså hur tar vi hand om de som har blivit utsatta för en hot- och våldssituation. Det vi skiljer på här är ju då krishantering, alltså när det sker någon större incident och då är det ofta en företaget, organisationen, kommunens krisorganisation som går in här. Utan det här är lite mindre, alltså någon har slagit oss, rivit i håret, hotar mig, jag känner, det känns inte bra det här. Då måste vi ha ett stöd, ett hjälp och då är det kamratstödet och arbetsledningen som är det jätteviktiga. Att få ett stöd direkt efteråt, att få prata, få hjälp, någon som bryr sig om och sådana saker. Det här är den tidsaxeln vi jobbar efter, alltså vad kan vi göra
innan det händer, vad kan vi göra när själva konflikten är, när de går till fysiskt angrepp och hur tar vi hand om dem när det faktiskt har gått igenom hela det här biten. Det vi också pratar om är nödvärnsrätten, lagen om nöd, som faktiskt är de två lagar som ger oss rätt att fysiskt skydda oss själva. Det här är ett helhetsbegrepp på den här utbildningen. Upplägget beror helt på vad ni vill ha, vilka förutsättningar, tider och sådana saker. Det går att dela upp en halvdagskurs kanske är de 2 första bitarna, en heldagskurs alla bitar. Så det går ju att göra precis som ni vill. Jag hoppas att ni har blivit intresserade lite av det här och ni får gärna höra av er. Anders heter jag, telefonnummer 070-555 2777 eller e-post anders@abata.se. Hör gärna av er så ska vi göra er arbetsplats lite tryggare. Tack!